Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Mitt namn är Tor Lindholm och idag ska vi titta närmare på Sonos senaste högtalare, Sonos Beam generation 2. Och generation 1 kom för ett tag sedan och slog sig in som ett väldigt bra alternativ för oss som inte har det största vardagsrummet och kanske inte den största plånboken för att lägga pengar på ett hemmabiosystem. Man kan köra bara Beamen till sin tv om man vill det. Man kan också koppla ihop den med en subbas. De är ju dock väldigt dyra och väldigt stora. Och kan man lägga ihop den med bakhögtalare och då kan man använda Sonos egna då Play 5-or eller de här Sonos One eller Ikeas bokhyllehögtalare eller tavelramarna som jag själv kör och ha dem som bakhögtalare. Och då får man lite mer av ett hemmabiosystem. Men det räcker gott och väl att köra bara med Sonos Beam. Och generation 1 tyckte jag var väldigt tacksam. Jag var väldigt nöjd med den. Den gav mig precis det jag behövde för mitt vardagsrum. Generation 2 kom med några funktioner. Dels så fick vi en 40% bättre processor som skulle kunna ta emot mer information och då också leverera bättre ljud och ljudkvalitet. Den fick också 2 högtalare till och de högtalarna de ska hjälpa till att ge oss Atmos-ljud. Atmos-ljud, det är ju det här som ger oss lite höjd på ljudet. Alltså kommer det någonting uppifrån så hör vi att det är uppifrån det just kommer. Och det är ju trevligt när man tittar på film. Vi ska packa upp den och kolla vad som är i den och sätta upp den här under tvn och byta ut vår gamla Sonos Beam generation 1 och se om vi hör någon skillnad. Priset gick upp några 100 kronor med generation 2. Sonos valde att inte göra någonting åt det yttre utöver att man bytte ut tyget som är runt själva högtalaren. Och många av oss som har barn hemma har märkt att det där tyget blir lätt skitigt om det kommer i kontakt med händer. Det räcker egentligen att jag själv ska flytta den så tycker jag att den blir lite flottig och det där tyget går inte riktigt att tvätta av. Så det den fick på utsidan nu är istället samma material som The Arc som de har, som de släppte för ett tag sedan, som är en väldigt, väldigt mycket större och dyrare soundbar. Samma material som den har. De 2 extra högtalarna kommer hjälpa Beamen då att bättre separera höjd och surround-informationen som de levererar ut så att vi ska få ett helt enkelt bättre ljud med generation 2. Vän av ordningen tycker att det är lite konstigt att ingen av de här 5 högtalarna som Sonos Beam generation 2 har riktas uppåt, men enligt Sonos själva så behövs inte det utan att högtalaren ska klara av att måla upp en ljudbild där det verkar som om ljudet kommer uppifrån. Så här är den nya Beamen. Där har vi den gamla och jag vet inte hur tydligt det syns, men den känns redan vitare. Och det tycker jag väldigt mycket om, för den där känns lite smutsig i det vita. Alltså det här tyget, det är inte optimalt på en högtalare. Det ser ganska snabbt ut som en mormorstrumpa om man inte sätter upp liksom avspärrningar runt det. Sen så upptäckte vi att det kom med en vit strömsladd och det kom med en vit HDMI-kabel. Det är mycket tacksamt. Det kanske inte syns i den vinkeln ni tittar här nu, men där går det faktiskt 2 stycken svarta kablar. Så de ska vi byta ut här nu till vita så att den blir än mer diskret. Här under så har vi Sonos egna ställ eller hållare för Sonos Beam för att ha den på väggen. Och den sätter man fast antingen med 4 eller 6 skruvar rakt in i väggen. Sen så skruvar man även fast själva Beamen i stället. Och det är ganska tacksamt för då hamnar den aldrig på sniskan. Så det finns faktiskt 2 stycken hål i Beamen här under som ska passa in på det där stället. Så det ska vi fixa nu.
Men det var inte det enda som Sonos Beam fick. Den fick även en HDMI eARC-koppling här bak. Så till skillnad från generation 1 som bara har en ARC HDMI så kommer den här stödja High Definition Audio-kodekar som till exempel då Dolby Atmos, Dolby True HD, Dolby Digital Plus och Multichannel LPCM. Det är sånt som gamers håller på med. Precis som Sonos senaste högtalare så har den stöd för NFC. Det betyder att vi kommer kunna använda våra telefoner för att parkoppla dem till vårt Sonos-system där vi då kan ha flera olika högtalare. Sonos har lagt ner produktionen av Sonos Beam generation 1, men det betyder inte att den är dålig på något sätt, utan jag tycker fortfarande det är en mycket bra högtalare. Men den här Sonos Beam generation 2 är snäppet vassare och just nu så ser det ut som att det är en av de billigare soundbararna med Dolby Atmos vi kan få tag på marknaden idag. Hur länge det återstår, det får vi se, men är man i tagen att köpa en Sonos Beam just nu så är det här faktiskt valet som vi rekommenderar här på Teknikveckan. Det där var Midnight Sky på Netflix precis i början när helikoptrarna håller på att flyger ut. Och ja, jag måste ge det här till Sonos. De har nog lyckats att med de här 5 högtalarna simulera som om det är högtalare som faktiskt skjuter ljudet uppåt. Jag kan inte säga att det studsar här uppe, men där någonstans är det ändå ljudet av en helikopter som passerar ut. Givetvis blir det ju lite svårt med Atmos-ljud när man sitter med en 55-tum TV. Att bilden är liten men ljudet är gigantiskt. Och den här Sonos Beam med ett riktigt nice cover nu, den levererar en riktigt stor ljudbild, om man kan säga så. Vilket man kan. Och vi kan inte annat än att rekommendera den här högtalaren eller ljudlimpan eller soundbaren. Oavsett vad du kallar den, vi rekommenderar den. Det var allt för oss. Nu ska jag fortsätta titta. Ha det gott!